Hej Lotta, roligt att höra din röst. Hej på dig. Ja. Ja, jag har några frågor till dig. Så trevligt. Ja. Har du något på gång i dagarna? Ja, det har jag. Jag och min bror Mikael Rammel och basisten Backa Hans Eriksson ska spela här nu lördag söndag. Och nästa lördag söndag på Voice-scen på Mosebacke torg 16-18. Och det blir fyra härliga föreställningar som jag önskar så många människor välkomna på. Mm-hmm. Varmt välkomna. Mm. I pappas anda, förstår jag. Härligt. Man kan väl säga att det var väl Rammel unplugged. Alltså, pappa skrev ju 960 låtar, så vi har ju lite att välja ur, Mikael och jag. Mm. Så vi byter ut material vart eftersom. Sen om det är hans anda eller inte, det är ju upp till publiken att avgöra. Men det är med kärlek i alla fall. Ja, på så vis. Hur känns det att bära pappas tunga arv och börda? Vem fan har sagt att det är tungt? Det är inte dugg tungt och det är ingen börda överhuvudtaget. Utan det är med stor glädje och lycka att få tillgång till denna låtskatt och material. Och det har även varit så för mig. Jag pratar för mig, jag kan inte prata med mina syskon att ha den pappa jag har. Mm. Jag skulle inte vilja byta ut honom. Men i och för sig vet jag inte hur det skulle vara att ha någon annan pappa om jag nu skulle svara så. Men det är i alla fall ingen tung börda. Det vill jag bara dra tjocka röda streck över. Aha, på så vis. Mm. Förstår. Mm. Mm. Satt du som liten flicka vid pianot när pappa Povel spelade innan han skulle uppträda på Tilljordarna. Hur kändes det? Nej, jag satt aldrig vid hans piano. Jag var lite legist. Jag var ute och busade mest. Ah. Och pappa jobbade disciplinerat. Han trodde inte på inspiration utan han försatte sin arbetslust. Och då brukade han spela någon annans material som han tyckte var dåligt för att känna sig lite bättre och komma i stämning. Och sen jobbade han mycket på nätter och som liten flicka så hoppas jag att jag låg och sov då. Mm. Så att det där med att han spelade piano hemma och satt och komponerade i vardagsrummet, det är inte sant. Och jag var helt ointresserad när jag var liten flicka av vad Povel Rammel sysslade med. Jag var bara road av vad jag sysslade med. Aha, legist. Vad betyder det? Det betyder att jag busade som bara attan hela tiden. Ja, oh, busade. Vad då för jag bus? Jag tror inte jag ska säga det faktiskt just nu. Ah. Det är som det heter preskriberat. Var det det? Vad sa du? Ja, nu kommer jag till något helt annat, förstår du. Du var visst med rederiet med över 30 000 manuskriptsidor, det är du. Har du några kommentarer till det? Ja, det har jag. Jag tyckte det var jätteroligt att spela in Rederiet. Och det hade ju inte så bang i kollegors ögon och öron på den tiden. Det ansågs lite fult, eller vad ska jag säga, att vara med en såpa. Tiden har ju där blivit helt rumsrent. Och nu är ju såpa, nu vet ju var och varannan människa vad såpa är för någonting. Men Rederiet var väl den första riktiga långköraren. Och jag är jättestolt att jag varit med. Och nu tror jag väl att nästan för sig hela skådespelarkår har varit med i Rederiet i och för sig. Mm. Någon gång. Aha. Men om jag säger Ted Gärdestad, vad säger du då? Underbar. Och min före detta make, säger jag då. Mm. Och som jag saknar oerhört mycket och som jag också tycker, precis som pappa, har en enormt fin låtskatt. Mm. Att ta av. Och han dog alldeles för tidigt. Hon hade mycket mer att ge. Då tog över hans liv. Mm. Men det är en av de mest ljusa, öppna och sköra personer jag har träffat. Ja. Vad skulle du ta med dig på en öde ö? Alla fascister och diktatorer. Ja. Så slapp världen dem. Vad säger du? Det låter väldigt oroande, tycker jag. Varför då? Det är väl varför bra? Inte? Nej, de var isolerade. Ja. Ja, jag isolerar ju dem på öde ön med mig. Vad modig du är. Ja, men du har ju väl en gärning som kanske många människor blir väldigt glada för. Ja. Vad har du för planer för framtiden? Ja, då som jag sa, närmaste framtiden blir då att spela på Voice-scen. Jag har precis kommit hem från 4 månader på Helsingborgs stadsteater. Sen ska jag turnera hela hösten och våren här med Povels naturbarn. Och sen ska jag filma i vår. Ja,
Det är så mycket jag kan säga just nu. Mm. Du har ju gjort en del film och sånt, långfilmer och så. Vad har du för minnen av dem, de inspelningarna? Nej, jag har inte gjort så mycket långfilmer faktiskt. Jag har mest stått på scen, krogshower och teaterföreställningar, ja, och privatteatrar. Krogshowerna då, vad har du för härliga minnen därifrån? Härliga minnen, hörde du. Härliga minnen. Jo, men Tingeltangel på Kroll är ett underbart minne. Mm. Margareta Krok och pappa och Hasse Alfredsson var med. Mm. Det spelade vi 4 säsonger och föreställningen var 5 timmar lång på Tyrol, som jag sa, Gröna Lund. Det var en fantastisk föreställning. Ja. Det är ett enormt härligt minne. Där dansade jag bland annat magdans på borden. Gjorde du det? Kul. Jag och Rosita Auer. Rosita Auer var skitsnygg och jag var utklädd till tant. Ah. Vad roligt. Ja, det var en fantastisk tid. Ja, det gick visst statens teaterhögskola. Det gick heter? Teaterhögskolan i Malmö. Ja, i Malmö gick det. Jaha, det var på 3-4 år den där. Det var tuffa år. Nej, då när jag gick så var den på 3 år. Tre år. På så vis. Sen har det varierat sen dess på 4 och 3 år. Ja. Ja. Nu tror jag att jag har inga fler frågor om inte du har några. Nej, jag vill bara tycka på det här att fliken är så väldigt välkommen. Backetorg 16-18 i adressen. Det är den 18 februari klockan 17, 19 februari klockan 16, 25 februari klockan 17 och 26 februari klockan 16. Och man kan betala cash i dörren, kontanter, cash is king. Ja, det låter fantastiskt. Ja, då är alla välkomna som hör det här då. Absolut. Tack så mycket, Lotta, att du tog dig tid. Det var jättekul. Men det var bara härligt och roligt. Tack för att du ringde. Ja, absolut. Absolut. Ha det så gott. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Det var fint. Hej då. Hej då. Intervju med Lotta Rammel. Programledare Sven Olof Persson. Programledarassistent Alina Klint. Kulturintervjuer och artisterna.se. Inspelat 2017 02:16 i Voice Professionals studio.